Nu ska vi kolla igenom en bok som heter Manga Coloring Book. Images from the World of Japanese Comics. Gud, den här är nog inte ens öppna den här boken. Det är en bild per sida, så vi kan väl lägga den lite längre så kanske ni ser bättre. Bra papper den här faktiskt. Inte supertjockt, men inte så tunt som det är en del. Oj, vänta. Den var alltså rolig. Så här istället. Vänta. Fasligt, det här var många bilder i den här boken. Här får ni sitta upp en stund. En del bilder är jättefina, en del tycker jag är hur tråkiga som helst. Oj, vänta, nu fick jag med en två. Gud, så sett. Och den med. Den var ju inte fin. Den var fin. Jag tänker inte vända på pappret så att det kommer bilder åt andra hållet. Ni får vända på huvudet istället. Slut! Där hade den. Manga coloring book. Images from the world of Japanese comics. Chili vippen på er!